I en urna så har jag 4 stycken röda kulor. Och jag har 2 stycken svarta. Så totalt sett så ligger det 6 stycken kulor då i den här urnan. 2 kulor tas slumpvis ur urnan och vad är sannolikheten att åtminstone en av kulorna är svart? Så det jag gör här, det är att jag ska ta och beräkna då sannolikheten för minst en svart om jag drar då 2 stycken kulor. Så det jag tar och beräknar, det är komplementhändelsen till det här att minst en är svart. Så jag tittar på komplement. Och det är då P att jag har 2 stycken röda. Alltså att ingen av de här båda kulorna är svarta. För sannolikheten för minst en svart är då detsamma som 1 minus sannolikheten för 2 röda. Sådär. Så vad är då sannolikheten för de här 2 röda? Sannolikheten för 2 stycken röda, hur stor är den då? Ja, hur stor är sannolikheten att den första kulan jag plockar upp är röd? Då tittar jag på gynnsamma utfall. Det är ju 4 stycken. Möjliga utfall är 6 stycken. Sedan så när jag ska plocka den andra kulan så är gynnsamma utfall 3 stycken. Jag har ju plockat bort en röd. Och totala antalet har minskat till 5. Så när jag tar och beräknar det där då så får jag ju då 4 gånger 3 som är 12 här då. 5 multiplicerat med 6 som är 30. Sådär. Och 12 trettiondedelar. Jag kan ta och dividera med 3 på båda sidor här. Så dividera med 3 här uppe, dividera med 3 där nere. Så får jag 4 stycken tiondelar. Så sannolikheten att jag har 2 stycken röda kulor är alltså 4 tiondelar, det vill säga 0,40. Och då tar jag och tittar på hur stor sannolikhet är då att minst en är svart. Så sannolikheten minst en svart är då 1 minus sannolikheten för 2 röda som var 0,40. 1 minus 0,40 är detsamma som 0,60, det vill säga 60%. Så sannolikheten att plocka upp minst en svart kula är 60%.